Varmt välkommen till volvosweden.se och kanalen här på YouTube. Idag ska vi göra en ganska enkel sak. Vi ska se vad som har hänt. I den här fyller vi på då spolarvätskan i den här behållaren här. Nu har jag bara vatten här i. Så vi fyller på lite grann där. Och så tar vi och tittar här under bilen vad som händer för någonting. Och det läcker ganska mycket därifrån. Man vill ju inte att det ska vara fuktigt under pottan här i luftfiltret, för då blir det gärna rost här under i pottan här, och det är inte så jätteroligt. Men det gäller att man har den här spolarvätskebehållaren hel den här. Så det är en ganska enkel grej att byta, men ni får haka med på det här idag. För idag ska vi byta ut spolarvätskebehållaren. Eftersom då den läcker ju ganska rejält här under, känner jag. Ja, det man börjar att lossa först då, det är den här luftmassemätarkontakten här. Den lägger vi den lite grann på sidan så här. Och den här lär man ju vara lite försiktig med, för sån här rackare är ganska dyra de här. Och så måste vi få av luftburken här då. Och sen då så ska vi få av luftburken här. Så där, då har vi fått bort luftburken härifrån då. Då har vi den här kontakten här som håller koll på när spolarvätskan börjar bli tom i burken. Den kan vi koppla ur. Och sen tar vi bort kontakterna till de här två spolarmotorerna också. Så. Och sen kan vi pluppa ut den ena slangen där. Och sen har vi en slang till den här också. Den ploppar vi också ut. Så. Då ser man ju att det är ganska blött här nere. Och så här ser då spolarvätskebehållaren ut. Och jag tror att det är ett hål precis här under här i. Den är ju nog lite lagad sedan tidigare den här. Så att den byter vi ut idag. En ganska enkel procedur det här. Och sen beror det lite grann på sen om man har en eller två sådana här motorer som går till spolarna. Jag har ju två då, eftersom det blir lättare att nå spolningen till bakrutan med hjälp av två här. Så att ja. Och innan vi börjar här då så kan vi ju faktiskt göra lite rent här under och få lite snyggt här i pottan här nere. Ja, så där, då har vi fått tag
i en annan sån här spolarvätskebehållare på skroten. Lite den här, jag vet inte, men den ska i alla fall vara hel i alla fall. Den är lite smutsig så vi ska rengöra den här först och främst innan vi sätter i den här. Så vi sätter väl igång med det. Så där, då vart den ju lite renare den här burken här. Och då ska vi ta och flytta över dels den här som håller koll på hur mycket spolarvätska man har kvar i den här behållaren. Och den här vet jag, den funkar ju, sen kan vi ju sätta dit här. Och sen har vi de här spolarmotorerna här. De måste vi också kunna flytta över. Hej. Tjena! Vad gör ni? Jag tror du filmar. Ja, det jag filmar, men jag kan ni. Ja, fan vad bra att du kommer förresten. Jaså? Ja. Vad ska jag göra? Nej, ingenting just nu, men blir ni kvar en stund eller? Ja, det blir garanterat. Ja. Vart är bäverjägaren då? Ja, han är nog inne. Ja, och då bara trycker man ut dem här. Man kan ju putsa dem lite grann, de här som blir lite rena så här. Har vi en spolarmotor och sen tar vi den andra. Den ligger på den här sidan. Och bara trycker upp den på det här viset. Så. Sådär. Och de här gummina här, de kan man undersöka så att för de här brukar, och de här kan ju faktiskt vara ganska hårda. Så ser de ut. Men de här kan det vara sprickor i och då läcker det därifrån. Så att den där tar vi och sen sätter vi den på den här, för den här vet jag är också bra. Och bara trycker ner den här. Ja. Så tar den andra här. Och då är det ju som att det är ju som spår här under, så man känner ju när det liksom knäpper till här. Så. Och sen tar vi spolarmotorerna här. Och bara den ner och låser fast dem. Så att man vinklar dem lite grann den här. Så. Och vinklar dem lite grann. Och sen har vi den här. Den här är nyligen rengjort den här, så jag tar den här ifrån den här gamla burken. Det är ett litet filter som man inte ska få smuts i när man fyller på. Eller så det hamnar ner någon geting eller någonting sånt där på sommaren. Så där då. Då har vi bytt ut. Och sen är gummi. Så där då. Så har vi gjort färdigt den här rackaren här. Då ska vi montera dit den där. Där var det hål i. Sen kastar vi. Så där. Då sitter den på plats. Den ska ju på ett visst håll. Jag har ju även en hållare där nere som håller den här på plats. Så att den är ganska enkel. Till
den här som kollar hur mycket spolarvätska vi har kvar. Och sen är det en kontakt till ena spolarmotorn här. Så. Och sen är det en till kontakt till den andra spolarmotorn. Så. Sådär ja. Nu kan vi sätta i luftfiltret här igen. Ett bra knep här när man sätter på luftfiltret här, det är ju faktiskt att man plockar ur på den här sidan först. Ta loss den här pluttarna. Så, och sen har du en till plutt även på den här sidan här nere. Det blir mycket lättare att sätta dit luftfiltret då på plats när de här två är av här. Jag ska visa varför. Då ska ju själva luftburken sitta i de här. Då sätter man dit de här istället först. Annars får man krångla en hel del. Så, första. Och sen har vi en till här. Så, nu sitter de där två gummipluttarna på plats där som ska hålla själva luftburken. Och då blir det mycket enklare. Så där, då tar vi luftburken här då. Och sen ska vi sätta den på plats. Då behöver vi bara haka i den här. I de där gummiplupparna här. Och sen drar vi åt den lite grann här så att den fastnar där. Och så fastnar den så där. Så, på plats. Och sen har vi förvärmningsröret. Drar vi åt på plats där. Och sen har vi den här röret där. Som suger in luften här. Den är på plats. Och sen har vi bara luftmassemätaren kvar här. Luftmassemätaren på plats så där. Och låser igen den där. Så. Och sen har vi då kontakten, får vi inte glömma. Då kommer en felkodslampa upp om man glömmer den sen. Och sen går ju bilen inte riktigt bra sen. Så där då, ska vi prova att fylla på lite spolarvätska för att se om det här håller sig. Då ska vi fylla på lite spolarvätska här då. Och det vi börjar med då, det är att vi tar den här röret då och sätter dit i. Sådär. Och sen tar vi och fyller på den här, får vi se om det läcker något mer den här. Nu är det alldeles fullt. Det ser ju helt och fint ut där. Inte en droppe kommer ut underifrån. Så att, men glöm inte bort och sätt dit de här spolaslangarna som jag glömde visa i videon här. Annars så gilla gärna klippet, tryck gärna en tumme upp. Och glöm inte prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej!